Gunnar Bond, James Schäfer, som driver Bondmuseet i Nybro. Ja, hur känner du en dag som denna? Du har ju till och med bytt namn till Bond. Ja, Sean Connery. Ja, det är fruktansvärt sorgligt att få höra det här meddelandet under dagen här. Det är väl egentligen... För min del handlar det om att när jag bytt... Nu så har vi med oss Nils Gunnar Bond, James Schäfer, som driver Bondmuseet. Nu så har vi med oss Nils Gunnar Bond, James Schäfer, som driver Bondmuseet i Nybro. Ja, hur känner du en dag som denna? Du har ju till och med bytt namn till Bond. Ja, Sean Connery. Ja, det är fruktansvärt sorgligt att få höra det här meddelandet under dagen här. Det är väl egentligen... För min del handlar det om att när jag bytte namn till James Bond, eller lade till namnet James Bond, gjorde jag 2007. Det var ju för att hedra Ian Fleming och filmserien egentligen och alla skådespelarna som har gestaltat honom. Den här karaktären som Fleming då har skapat under så lång, lång tid. Och när man då får reda på att Sean Connery var... En liten oslipad diamant egentligen när han började sin karriär. För han var ju en skotte och han levererade ju som barn ut mjölk till sina grannar och jobbade så att säga. Och började med boxning. Han var ju en fighter. Han var en riktig hårding om man säger så, som växte upp i Skottland på gatorna där och fick slåsa fram mer eller mindre. Sen när Broccoli och Salz, man började diskutera vilken av de här skådespelarna ska man ta? Ska man ta James Mason eller ska man ta David Niven som spelar James Bond? Som på då, den tiden var väldigt, väldigt stora namn i aktade i världen. Men då kom då någon och föreslå. Men Sean Connery, han har ju en liten oslipad diamant som Broccoli och Salt. Man var lite oense om vem som skulle spela den nya karaktären. Och även Ian Fleming var ju med då. Han levde ju Fleming då 62 som den här filmen spelas in. Han tyckte ju inte riktigt om Sean Connery. Ian Fleming är ju mer aristokrat. Han är ju mer brittisk sir. Och tyckte väl att han gått på också det här. Men måste vi ha en liten skådespelare som har lite mer klass på sig. Men de är övertygade igen att Broccoli Salzman att om det här är en oslipad diamant. Han kan vi nog använda och utveckla som karaktär och individ i framtiden. Mm. Så det lyckades med också. Jag har ju sett de här filmerna framförallt. Så de här första scenerna man tänker på när man ser Sean Connery när man kommer in tillsammans med Ursula Andress, den här berömda scenen när de stiger upp i vattnet med sjunger. Och där sätter man egentligen Bond på kartan på allvar. Den bikini nu som hon har på sig där, kommer ju gå upp på auktion här nu i november. Och det finns ju en tradition som är långt djupt tillbaks. Förmodligen sedan 1962. Och redan 1952 skriver faktiskt Ian Fleming sin första bok, Casino Royale. Mm. Som publicerades 1953. Så han har ju varit med länge. Och den här individen, om man säger, som Sean Connery har gestaltat. Han gestaltade egentligen Ian Flemings arv, legacy. Det är Fleming som är Sean Connery, så att säga. Det är hans legacy som Sean Connery har tagit över då. Och han lyckades väldigt bra i Dr. No. Sen kom ju från Rush of Love. Goldfinger var ju egentligen det stora, stora internationella genombrottet med bilen. Lotusen eller Aston Martin med Jack the Seat och allt det här som har blivit så berömd också. Sen han har ju påverkat filmscenen på så många olika sätt, Sean Connery. Och det finns ju också en liten mörk sida, tyvärr. Men det var egentligen inte Sean, utan det var ju mer att filmbolaget, producenter då använde Sean som reklampelare i en del produkter. Mm. Som man inte fick betalt för. Då blev de lite ovänner med varandra. Så att han har ju ändå trots allt lyckats med den här... rollen och jag är lite chockad för att jag har inte riktigt förväntat mig att behöva diskutera om hans död idag.
Jag hoppas åtminstone när några år till att han hade fått vara med och leva lite till. Ja. Men nu är det ju som det är, så att säga. Mm. Skulle du säga att han är den ultimata Bond-karaktären? Är han din favorit av de som har spelat Bond? Ja, han är ju klart pappan till allihopa här. Han har ju, så att säga, satt gränsen för vilken typ av karaktär. Och framförallt så tror jag att den tiden också som var på 60-talet som han gestaltade mest är ju den stora perioden. Det fanns inte knappt, det fanns inga tv-apparater hemma. Du gick på bio och du såg att det var färg. Det så, man tittar på originalaffischer från 60-talet så ser man att det är färg på biograferna. Alltså förr var det svartvitt. Du kommer in och du ser bikini, du ser kläder, du ser miljöer och platser. Klart det påverkar ju människorna som har varit med och ser det här, att man vill läsa den här och man vill gå och titta på de här filmerna hela tiden. Det är ju liksom en påverkan som hade enorm genomslagskraft på den tiden. Det fanns inte internet, det fanns inte mobiltelefoner. Man måste sätta sig in i den situationen som var då. Och för dem som vi som växte upp då, den här karaktären, one man job som Fleming säger, som måste kunna besegra den elaka skurken i hela världen då. Och kan inte lita på någon annan, utan man måste hela tiden lita på sig själv och försöka skapa så att säga, sin egen väg att lösa problemen. Och det har ju Sean verkligen lyckats med. Mm. Han var ju den. Det är tack vare honom som vi har egentligen i Bond idag också. Fast nu är det nya Bond-filmen för senare här ytterligare på grund av corona då. Men de andra har säkert aldrig varit med och spelat. Roger Moore har säkert inte spelat eller... Pierce Brosnan eller de andra heller, men inte tack vare Sean.